Gåsen som lade guldägg. En gång i tiden bodde det en fattig bonde i en by med sin fru. En dag köpte bonden en gås och tänkte att gåsen skulle lägga ägg som man kan äta och sälja resten. Han tog hem gåsen och gjorde ett bo så att den kunde lägga ägg. Nästa dag morgon gick bonden till boet för att kontrollera om gåsen har lagt några ägg. Till hans förvåning hade gåsen lagt ett guldägg. Bonden gick till staden och sålde guldägget för ett bra pris. Gåsen började lägga ett guldägg varje dag. Bonden sålde de äggen och gjorde en lycka. När bonden började bli rikare och rikare genom att sälja det gyllene, han blev också girigare. En dag, medan bonden och hans fru pratade, sa hans fru: "Om vi kunde få alla ägg som finns inuti gåsen kunde vi bli rikare snabbare." "Du har rätt," sa bonden. "Vi skulle inte behöva vänta på att gåsen skulle lägga sitt ägg varje dag." Så paret bestämde sig för att skära upp gåsen och få guldgruvan inuti gåsen på en gång. Nästa dag gick de till boet och dödade gåsen och skar upp henne bara för att konstatera att hon var precis som alla andra gås. Hon hade inga guldägg i sig. Nu hade bonden och hans fru tappat gåsen och de skulle aldrig mer få några guldägg. Sensmoralen i historien: för mycket girighet leder alltid till stor förlust.